Programmet presenteras av Kopparbergs bryggeri och Stor möbelvaruhuset. Kopparbergs Göteborg FC har fått häng på toppen och på söndag så möter ju laget också Malmö hemma på Valhalla IP klockan 16.00. Det ska vi snacka om i Studio KGFC. Men så möter ni också den här tjejen, Andrine Hegerberg, nyförvärvet från Norge. Senast som Kopparbergs Göteborg FC spelade match, det var mot Mallbacken på bortaplan. En speciell upplevelse brukar det vara att komma dit. Var det så den här gången också, Stina Segerström som gästar oss idag? Ja, det är alltid speciellt att komma till Mallbacken. Nu var det några år sedan sist, men fortfarande samma tuffa lag och rätt så engagerade publik. Nära, vi har förstått. Ja, väldigt nära, vilket i och för sig är ganska trevligt. Men ja, och gräsplan, ganska mjuk sån. Det studsar väldigt, det är svårspelat för ert passningsspel. Ja, alltså det var inte en helt perfekt matta, men ändå helt okej. Okay. Jag tyckte att vi behöll boll och spelade ändå ganska så bra. Kikar man på statistiken så hade ni flest chanser och flest hörner och så vidare. Till slut så kom ju målet också. Lite turligt kanske man ändå får säga. Ja, det gjorde det. Jag tyckte att vi hade i och för sig tjänat ihop till det. Och vi hade fler målchanser än vad de hade. Och så kändes det som att vi för en gång skulle hade lite stolpe in. Hade vi man ha? Ja, men hade vi spelat den här matchen på vår säsongen så är det en sån match som hade slutat 0-0 eller att de hade fått in en kontring i slutet. Så att det, jag tyckte att vi hade lite flyt fast det brukar vara välförtjänt. Olivia Skog var det som gjorde målet och då innebär det här för toppstriden att Tyresö har 30 poäng, Malmö har 30 poäng och ni har 26. Och så möter ni Malmö på söndag här på Valhalla IP. Det är ju hur bra som helst. Mm. Det kan ju bli... Yes! Ja, det känns ju jättebra, absolut. Malmö då, hur tänker du kring en sån match? Malmö tycker jag, den matchen vi spelade i Malmö, deras första 30 minuter där tycker jag är... det bästa jag har mött på väldigt länge. De spelade en väldigt fin fotboll. Men vi brukar ha lättare på Valhalla om man tittar bakåt i tiden. Så att, det är skönt att matchen är på hemmaplan. Och det brukar alltid vara jämnt. Och vi har slagit dem på Valhalla. Det är ett fantastiskt bra lag. De har väldigt mycket bra spelare. Men jag tycker det känns som att vi är i form. Och får vi då stämma så... så då kan vi absolut ta hem det. Ja, då är det bara det är en tuff poäng i så fall som skiljer. Ja. Det är magiskt. Spännande. Ni har haft en speciell uppladdning också inför den här matchen på söndag, ska vi säga, 18.45. Sen avspark på matchen. En speciell uppladdning den här veckan inför matchen. Berätta. Ja, vi har haft en liten teamdag. Med lite tävlingar. Uppdrag. Uppdragen var att... man skulle sälja tröjor och man skulle intervjua en kändis och sen så Torbjörn som är väldigt tycker om uppmärksamhet och vill gärna påpeka att han är känd i Göteborg fick oss att ta kort på spårvagnen med hans namn på så att ingen ska ha missat att det går en spårvagn i Göteborg med hans namn på så den var vi tvungna att leta upp också. Hur gick det för ditt lag? Bra tror jag. Vi satt och häckade uppe på Valanda och väntade in femmans spårvagn. Så jo, jag tror att det har gått bra. Är det viktigt med sånt här inför en sån här match kanske speciellt? Jag vet inte. Jag tror alltid att det är viktigt. Och alltså såna här dagar. Och göra någonting annat än fotbollen, det blir lätt bara rutinmässigt. Så man tränar. Och, det är bra med ett avbräck och lite nya konstellationer och man ska lösa saker tillsammans. Får se om ni kan lösa det på söndag. Vi gör så att vi kollar med några i laget också deras tankar inför mötet mot Malmö. Otroligt viktiga mötet mot Malmö på söndag. Yeah, I think you know they're obviously on a high note coming off of their win against Tyresö and I think that they're such a great attacking team that the key for us is to really play our game. We're at home to keep the ball and attack ourselves and make them defend us. What can you change against Malmö? If we think about the game down there. Yeah, they had a great game that game. You know, everything clicked for them. And I think that was
they built their confidence as the game went on. So it's really key for us not to let them get in that flow and let them feel that confidence. So if we have the ball and get some attacks early in the game, I think then it'll be key for us. Hur mår truppen då, tänker jag, skademässigt? Ja, det är Marie Hammarström har en skoskav. Katrin är väl lite överansträngd i sin höftböjare som hon hade förut. Så att, men till på lördag tror jag inte det är något problem. Tror du att nyförvärvet Andrine Hegerberg är klar för spel på söndag? Ja, det är väl ett problem från tyska förbundet som vi har förstått att pappen inte kommit än. Så att, men det är ju 4 dagar kvar, så att vi hoppas att det ska lösa sig. Kopparbergs Göteborg FC har ju klart med ett nyförvärv också, och det är Andrine Hegerberg. Vad kan man säga om Andrine? Det är en god tjej som har, vad jag har sett nu, det har inte varit jättemånga träningar, men hon är en fantastisk avslutare. En jättefin vänsterfot och väldigt bra teknik. Inte jättegammal, men känns ändå så lugn och trygg och smart i sitt spel. Så att jag tror att det är en superbra förstärkning. Är det viktigt att få in nya spelare nu? Det är ju ändå en ganska smal trupp som är. Ja, det är det ju. Så det är ju klart att man behöver vara lite spelare. Vi var ju i princip bara... Vi hade tre avbytare annars. Mm. Och jag menar, det är en bit kvar på säsongen. Och det kan ju hända grejer, och det är alltid skönt att vara lite bredare. Så tror jag att det är bra också in med lite nytt blod och ny konkurrens på träningen och sådär. Så att det känns väldigt bra. Jag tror du ni hinner komma in i gänget och i spelet under det som är kvar? Ja, det tror jag absolut. Som sagt, hon verkar vara smart och lyhörd så. Så att, och en enkel tjej att ha att göra med. Så jag tror inte att det kommer bli något problem alls. Vi gör väl så att hon får presentera sig själv helt enkelt. Andrine Hegerberg, 20 år, kommer från Nordmøre i Norge. Har spelat i Stabæk och Kolbotn och kommer nu från Turbine Potsdam. Mittbanespelare, eller mittfältare som ni ser. Och helst central. Varför helst centralt? För att följa den position jag får bäst översikt och där jag trivs bäst med mitt typ av spel då. Som är att skicka bollar till resten av laget egentligen. Alltså du är duktig passningsspelare, vill gärna fördela och styra spelet på mitt plan. Ja, det, i mitt huvud så är det jag fungerar bäst på i alla fall. Om man slänger ut det på kanten, vad händer då med Andrine? Det blir en skitdålig. Nej, alltså det är ju inte krise, men trivs bäst centralt, så kanten, det går förhållandevis grejt då egentligen. Vad var det som fick dig att skriva på kontraktet? Nej, min agent kände ju väldigt gott till klubben och har hört mycket bra om Göteborg och klubben ville ha mig, och det syns jag var väldigt morsomt att de ville, och det verkar som ett bra valg för mig nog egentligen. Glöm nu inte bort söndag 18:45, sen avspark alltså i matchen mot Malmö, och den här gången, Stina, så är det ni som ska ha 3 poäng. Ja, det är det. Och då är det bara 1 poäng som skiljer, i alla fall till Malmö, så vet vi ju inte. KIF Örebro tar emot Tyresö, men allt kan ju hända i fotboll. Absolut. Så att, vad säger vi till dem som tittar på det här? Kom och kolla på matchen. Jag kan lova att vi kommer bjuda på en riktigt, riktigt bra match. Och riktigt, riktigt bra väder. Det vet vi är i Göteborg, så kanske inte. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Och lycka till på söndag. Tack. Och så ses vi på Valhalla, avspark 18:45 på söndag mot Malmö. Det blir någonting.